Morgon på er. Jag ska bara sänka det här. För att lyckas. Sådär. Morgon på er. Jag sitter och kollar herrarnas parallellkval från Lech. Och de kör ju senare i eftermiddag igen finalen. Men kul att se lite. Så sitter jag och smäller ihop thumbnailen för videon som ni redan har sett. Det är alltid lika svårt att komma på vad de ska heta. Alltså, jag orkar inte tänka så länge, jag bara brukar slänga ihop det första jag kommer att tänka på. Men i vilket fall strunt samma. Det är i alla fall lite komplicerat att alltid komma på, tycker jag. Men det regnar ute. Det är extremt vitt där uppe. Så jag tänkte kolla herrarna nu. Så hade varit kul att komma upp. Men det är också, jag vet hur det är, om man kommer upp och det bara är helt vitt och typ snöar och det knappt går att se någonting. Så då är det svårt att få ut så mycket åkning, men måste komma ut och göra någonting. Och jag har ju bara 2 dagar kvar här, så jag vill ju för den här gången, så jag vill ju ändå komma upp och åka skidor. Men se vad som händer. Jag ska fixa klart det här, kolla kvalet, så jag hittar på något efter det. Skidåkningen är på väg att ta slut här och det är dags att dra ut. Vädret är fortfarande ganska dåligt, men måste ju uppkänna lite och få åka. Passa på med som är här. Men man kunde ändå få ta en liten lugn morgon. Så. Jag har pratat om det här tidigare. Jag gjorde ju om köket här för något år sedan. Och i samband med det så var jag jäkligt sugen på att göra ett trägolv. Men ja, det blev lite dyrt, det var lite jobbigt att hitta hantverkare. Så i slutändan så blev det inte. Men sen dess har jag funderat. Och det har jag pratat om tidigare. Men det jag ska säga nu är... Oskar Hande gjorde en renovering hemma och la trägolv och det blev så jäkla fint och hade jäkligt bra hantverke. Så nu var de här och tittade häromdagen, så vi planerade, först planerade vi för man hade kunnat lagt det redan nu när jag drar iväg nu, men det var lite svårt att hinna med leverans och ställa undan grejer, så pratade om att göra det i februari. Men så jag kommer lägga troligtvis ungefär samma golv, ganska ljust, som Oskar, kan lägga in de bilderna. Påminner lite om golvet jag har här med Stockholm. Jag gillar den där ja, men lite ljusare känslan. Det är ganska mörkt här inne, så jag tror att jag skulle kunna lätta upp. Men det jag funderar bara ifall ni har input. Det bästa hade ju varit ifall jag hade lagt in den här köksön. Nu kommer jag ju lägga det in mot köksön. Så ja, som sagt, det blir de här en klassisk distans med några millimeter. Men jag måste kolla bilder. Men brukar man lägga en liten list då? Alltså mot köksön för att täcka den. Eller kan man faktiskt, som ni ser nu, när man har en svart silikon runt köksön. Jag vet inte, har ni tips på det får ni gärna tipsa. Jag måste kolla runt lite. Och samma tänkte jag även vid alltså, dörrkarmarna. För vi kommer säkert ha en liknande trälist runt hela väggarna. Men just i själva köksön, för man ska sätta en svart liten list i liknande färg som här. Eller för man just kan silikona. Ska prata med byggarna om det också, men det är alltid kul med inspo. Och jag har inte, det är sådana jag inte har tänkt på, så man måste börja sätta mig och bara kolla runt hur man brukar göra. Men kul! Så kanske februari, nytt golv. Men nu ska vi upp. Jag tror inte det kommer bli mycket åkande utanför pisterna, men jag tog ändå 705-erna. Cruisa lite, sladda runt lite mer. Ändå, när det ändå är dålig sikt. Om man vet aldrig, kanske jag kan komma upp och få lite snö. På ett sätt positivt att det regnar nere. Men något som inte är positivt, jag har lite huvudvärk. Igår efter München när jag kom hem, jag var så hela seg, men så drog jag ut och sprang stavar uppåt, stavgång ganska hårt. Nästan rekordtid, så det var ett bra klipp. Efter det blev jag fan sänkt. Det är fortfarande, när jag trycker på riktigt hårt med träningen, så är det något som sitter fortfarande i kroppen och det där suger. Jag fattar inte. Men ja, som sagt, jag gick i rekordtid, så det hade ju bra tryck i kroppen, men det är jobbigt när man efteråt känner att det nästan slår negativt. Så där kanske man borde vara lite smartare och bara ta lite lugnare, men det är det som är roliga ju, att trycka på ibland. Ja, det är solen. Ja då. Jag trycker där. Tror du kommer se något? Nej. Inget? Ja. Kolla upp. Hur mycket tror du har snöat? 15 kanske. Ja, men då behöver man ingen sikt. Nej, nej. Vi vet ju att vi ska åka. Ja. Vart det tagit då? Var det bättre än du sa? Faktiskt. Och mycket bättre. Jag tror inte det kommer hålla sig så länge. Men det hade ju varit skönt. Nu är lite blått över kroppen. Lite sjukt, som ni ser. Det spruckit upp över toppen.
ingenting visar på det, så lite tur, skynda sig bort så kanske man får ett åk här i sol eller att kanske till och med håller sig. Härligt. Jävlar sprayade det blev. Ja men jag fick det här i hela. Kom igen. Ja, nice. Jag får inte trycka för mig åt ditt håll, men jag ville ligga bredvid dig. Men då kände jag att jag sprayade ner dig. Men det var så jävla snabb och skön snö ju. Ja, verkligen. Men sjukt att tajma det här vädret. Bara spricker upp. Det är jäkla fint det. Ja, det här blir bättre än man trodde. Superhärlig snö. Ligger den här 10 cm jävligt snabb. Sjukt härlig och bara blåser upp. Ni såg när jag körde follow på Oscar. Var inte lätt att se något. Inga stighudar idag så vi får boosta upp här. Det är lite tyngre. Men det har man gjort några gånger också så ska det gå. Kanske inte går hela vägen. Som sagt, det ligger 10-15, men det är så här ganska snabb och härlig snö som man kan bränna på i. Magiska svängar alltså. Och nu bara klarnar det mer och mer. Nej, det här var så jävla bra så vi måste upp igen. Som en till boot här. Bara jobba på. Börjar bli hungrig. Sug på kaffe. Det får man ta senare. Uppe på andra lite svettig. Dagens tips skulle jag säga. Jag har sagt det tidigare. Med de här helistrapsen. Som borde man ha i en fickan, en i väskan. Man kan använda dem till mycket grejer. Och särskilt när man typ bootar. Spänna fast skidorna. Eller om man behöver spänna fast något annat. Så ha lite helistraps på er. Testa att köra ner Rotex så man slipper ta liften ner här. Än så länge funkar det. Alltså förvånansvärt bra. Skönt att slippa ta liften, kunna åka hela den här sträckan ner. Än så länge ingen stenkörning, varför det kommer komma nu. Nej, vi är nere nu. Direkt ju. Grymt.
Bra dag. Ja, det var nice. Ja, oväntat. Mycket bättre. Fick idag. Snyggt. Kaffe. Hem. Från gårdagen, direkt upp i lyften här, ny dag. Jag måste med tåget vid strax runt lunch och flyger mot Stockholm sen eftermiddag. Men jag ville bränna upp, ta några piståg. Det är stängt på toppen för de håller på och servar rotärliften. Så det är, man har en siktlyft med några pister som är smala, ok. Men hoppas solen bryter igenom, kan jag få några fina åk innan jag drar ner och drar hem. Så slut på snacket, så lägger jag in lite bilder när jag kör där. Och sen får jag rulla neråt snart igen. Att det blåser ganska bra och pisterna som precis är nylagda är ganska rulliga. Så egentligen, jag tycker vi gör så här. Vi avslutar avsnittet här så ska jag kunna få njuta lite av några sista svängar själv utan att hålla en kamera i handen. Så jag kan prestera också. Så hörni, tack igen för åter ett avsnitt. Hoppas att ni njuter skidåkningen. Nu börjar jag mot Stockholm och lite andra grejer tag. Kommer det mer skidåkning framåt, men tack och hej.